förrän i Offspring i ZTV-nytt. Idag ska ni få träffa ett band ur den nya svenska punkgenerationen. De heter De Lyckliga Kompisarna och är just nu aktuella med nya albumet Sagoland. Men gruppen har funnits sedan 1989 och då var punkmusik det mest otrendiga man kunde spela. Då var man en jävla tönt. Tönt kanske man är fortfarande, för sånt lika. Töntiga, inte vet jag, men lyckliga är de i alla fall, eller? Vet du fan hur jävla lyckliga vi är egentligen? Alltså, det är vadå, man kan inte gå omkring och vara lycklig bara igen. Jag går förbi en black och ler en Chevrolet, men vad får jag se? Det var likadant 1989 när vi bildade, skulle ta namn då. Då skulle man ju heta någonting med drypande blodsdroppar så här, och så var det, skulle det inte gå att läsa att det skulle vara sån här hårdrockskrift och så. Vi tyckte det var jävligt. Vi ville ha ett positivt namn. Då hittade vi den namn. Nej, men vad fan. Jag tycker det är ballt med positiva vibbar liksom. Det är, man har lite positiva grejer som vi tjafsar om liksom. Även om de inte är lika arga och samhällskritiska som sina föregångare på 70- och 80-talet, så finns det samhällskritik i deras texter. Vad fan, det här samhället kan man ju inte låta bli kritisk mot. Vad fan, det finns ju så jävla mycket skit. Den behövs ju liksom. Man har en liksom ställning där man kan... Man har ju en massa grejer som man vill säga liksom. Och då tycker jag, är jävligt bra liksom, att man kan säga vad man tycker liksom. Det behövs fler band som liksom säljer upp liksom. Som grejer som rasism till exempel liksom. Så det, man får fan inte hålla på att acceptera sådana grejer liksom. Senaste singeln och videon heter precis som plattan Sagoland och handlar om diverse orter runt om i Sverige som kommunalpolitikerna försöker utmåla som Sagoland. Just för Martin bandet är det Tumba söder om Stockholm som är hans egna Sagoland. Du kommer komma in av mig. Ja, det finns lite kommunalpolitiker ute som har beslutat att kommunen ska gå i borgen för att åka lån som de har tagit för att bygga ett helt nytt inomhuscentrum som i alla fall kommer att gå back sen som kommunen kommer att få pröjsa. Det kommer att bli höjd skatt. Så har vi ett stort fint inomhuscentrum som ingen kommer att gå i. Det är kul. I Alingsås finns en bussterminal med 10 stycken så här gates liksom, där bussarna kan köra in som flygplan, så kan man gå på genom en liten slang. Så här. Det finns ju 10 busslinjer ungefär, var en tur om dagen på varje busslinje, så det är bra. En annan låt på nya plattan heter Punkskola, något som De Lyckliga Kompisarna själva har erfarit. Man vill ha en identitet då, när man är lite yngre, va? Och det är liksom ingen fel med det egentligen, men att samtidigt så är det, man vill ju peka på att det är så jävla pinsamt att folk går och säger, ja, vi är punk och det är inte ni, va? Vad fan är det? Måste man liksom, varför ska man behöva se ut på ett speciellt sätt då, när det är själva verket, de säger att man ska tänka själv. Jag är sån här som tycker att det var bättre förr, va? Det ska vara nitar och tuppkam, va? Inte såna här grundsmössor. Så är det dags att ta en titt på vad